Hallå! Tjubre! Hur är läget, folket? Det är jag som är Robin Holta. Det är jag som är Mira Granberg, vad ni nu vill kalla mig. Det är så att vi har blivit av med vårat YouTube-konto nu, så att våra musikvideos är bortplockade från YouTube. Så precis. Att vi får starta en ny kanal, har vi fått göra. Och vi får köra dem från scratch. Yeah. Och vi har även blivit av med en medlem. Mm. Justin Alexander har... lämnat oss. Ja. Nej, men han har hoppat av. Han ville köra på sin solokarriär. Tyckte så att... men jag och Myran och Nikolaj Hemmingsson kommer fortsätta. Nikolaj är vår producent. Ja. Och det är vi som kommer köra... precis. På hans beats. Så att vi har skapat den här YouTube-kanalen så att ni kan följa oss här. Och sen så har vi skapat en ny blogg också. Den får ni inte se. Mm, det måste ni se. Där så kommer vi att uppdatera. Varje angående, dag. Ja, eller så ofta vi kan helt enkelt. om vad vi gör så att ni håller koll på oss när vi försöker producera vår skiva. Mm. Som kommer komma någon gång. I år. I år. Så att, jag vet inte, är det någon mer vi ska säga eller? Nej, jag tror inte. Vi hoppas helt enkelt att ni fortsätter följa oss och att ni går in på den här nya YouTube-kanalen. Subscribar, delar till olika människor, era vänner och ovänner och så vidare. Och sen hoppas vi att vi ses i sommar i er stad, möjligtvis. Mm. Yeah. Det var väl det hela. Sköt om er så ses vi. Så kommer nya låtar snart. Ha det bäst! Kärlek till er.